Hänga i, det ska finnas sån här simsträning för vuxna. Så man ska kunna gymma ihop med sina barn här och man ska... Ja, ett utomhusgym, lekplats, groddamm, tipspromenader och mycket mer ska finnas när Brämhults nya kyrkogård snart ska byggas upp utanför Borås. Tanken är att det ska vara en naturlig del av livet på begravningsplatsen. Men varför är det så viktigt att det ska ske aktiviteter här? Kan det inte bara få vara en plats där man kan sörja? Livet är ju både sorg och glädje och då kan väl besöka på begravningsplatsen både vara sorg och glädje. Och att man får med sig sina barn och redan, där ser vi meningen att de redan i tidig ålder kommer till kyrkogården och inser att det är en naturlig del. Och i föreningen för landets kyrkogårdschefer följer man projektet i Brämhult med intresse. Ja, det är ju trygghetsskapande för de människor som besöker gravarna att också känna att det är andra människor som är i rörelse. Händer det mig någonting på kyrkogården så finns det andra människor i närheten. Skogskyrkogården i Stockholm används redan idag ofta av motionärer och pulkaåkande barn. Något som resulterat i både ilska och arga insändare. Och i pensionärsföreningen Pinglorna går åsikterna isär om det borde vara mera livat på begravningsplatserna eller inte. I gym finns det överallt och någon lugn plats där det inte störs av en massa sådana saker. Det tycker jag att en kyrkogård ska vara till för. Om det är gamla kyrkogårdar som kanske är för flera hundra år sedan, vad gör det med gym? De kanske börjar hoppa där under också. Finns det någonting du skulle kunna tänka dig att inte funkar i en kyrkogård? Skulle du kunna tänka dig en hårdagskonsert här? Ja, nu är jag ju ditt lagom garden så jag skulle nog kunna tänka mig, tror jag.